Shit is on. No! Oh! They caught my head and burned the dude! Bakifrån också. Oh my fucking god, sniper. Fan, jag har aldrig sparat det där alltså. Aldrig jävla hjälpigt. Oh, what the fuck? Första killen med det här. Alltså du skulle bättre. Jag tänkte varna dig först. Oh hey! It's a spawn of welcome day! Hey Christian, du fick headshot! Du fick headshot på dig! Alltså förra matchen fick jävla psykfritt! Jävla hora alla! Okej, Christian vilket jävla! Hej Christian!